första poäng. Rosell, Granoni. Gissar att då kan man inte släppa honom. Gör sin ingen ordning på bollen, annars är ganska duktig skjut nere i hörnen. Rosell till Eliasson igen, får se om det går bättre den här gången. Det gör det. Den handlar ändå till Luleå. Quinton upp, kör in i skjuta Andreas, som man sätter på klockan. Rosell. Trea.